mars månad och Johann Sebastian Bachs födelsedag den 21. Och mycket Bachmusik som vi i Orgelakademin tillsammans med Älvsborgs församling lyfter fram i flera konserter och också som på studie söndagar och sånt här. Och så ska vi ju ut på stan med Doorgen och fira Bach den 21 på födelsedagen. Men här kommer vi ha konserter då som en lunchkonsert den 9 mars med Bachs Passacaglia och en triosonat. Och sen blir det då ett program med tre stycken preludier och fugor som jag spelar den 12 mars. Och sen har vi den 18 mars, en lördag, med Camille Bloch som spelar lunchkonserten först och också den konserten då med Bachs Passacaglia och mycket annat. Och den 2 april, efter födelsedagen där, så blir det den 4:e Bachkonserten med preludier och fugor ur Das Wohltemperierte Klavier, den andra samlingen som Ulrika Davidsson framför. Så det blir en härlig Bachmånad. Och vi sluter an lite grann till det här internationella projektet med Bach in the Subways som funnits i, ja, det startade i Boston tror jag i USA för sådär det är nog nästan en 15 år sedan någonting och har spritt sig över världen. Så vi är med på ett litet hörn med att fira Johann Sebastian Bach och hans klaverorgelmusik i första hand. Så välkomna och ta del utav detta.